Och välkommen till Maxi och pappas spela Minecraft. Nu börjar vi inomhus. Men Martin, han är typ ute, han är i en grotta. Jag har hittat jättemycket diamanter. Eller jättemycket var det inte. Pappa, här är diamanthöjden. Här är pilbo. Kolla. Vad är det för något? Jag gick... Aha, achievements. Det är vad vi har lyckats återkomma hittills. Ja, och så är det typ det här diamantsvärd om man har tillräckligt mycket enchanting table och bokhylla diamant, obsidian, vad heter det nu igen? Just det, gastor och va? Och vad heter det? Blaze stick och sen blir det the ender eye. Och så är det åt det här kisset. The ender. Ja, och så ser det ut så här och ser min gubbe ut så här. Han är typ en zombie. Det var allt som jag ville berätta, men tyvärr. Men så det, som ni vet så har vi gjort en matlåda och så också typ här är järnlåda, här är skräplådan. Du kanske ska berätta vad som hände, var det inte häromdagen, igår eller någonting när vi skulle dog rätt mycket? Ja, vi dog ganska mycket därför att jag tittade bara på min mamma som spelade ett spel som heter Fallout. Tian. Och glömde kolla på Creeper. Kom hit då. Jag är så trött på dig. Ah! Så går det om man är för nära. Ja, jag trodde inte jag skulle vara för nära. Så jag har utforskat en grotta. Och hittat lite diamanter. Och nu tänkte jag gå tillbaka. Nu har jag bara ett ställe kvar jag ska titta på. Där trillade jag ner. Och igår hade jag jättemycket otur. Precis i början. För att jag hittade den här fina grottan. Det är jätteointressant att titta på vad vi har i kistan. Och då kom det en creeper. Jag hittade precis ett ställe. Bara, jättemycket lava. Jättekul. För det vet vi att... Vem skjuter på mig nu? Skelett. Och så stod jag och tittade ner i hålet. Och precis då... Dog det. Så kom det en sån här äcklig creeper och bombade mig. Ha, skelett. Han är. Så att jag trillade ner i lavan och dog. Jättetråkigt. Men det är sånt som händer ganska ofta. När man ser lava ska man alltid vara väldigt försiktig. För creepers och skelett och zombies. För då kan man flyga ner och dö. Och precis innan dess så hade jag faktiskt... Vem? Hittade du ut hit, ditt lilla as? Kom då. Come at me, bro. Brorsan! Brorsan, du får inte bråka med min brorsa. Brorsan. Ja, nu dog han. Nej. Och... Du hörde att jag fick fladdermusen samtidigt, va? Ja, och den liknade en fladdermus. Den här grottan, jag tycker inte om den. Den är lite för stor det här. Eller tycker om. Tycker om. Det finns ju... Stora grottor är bra. För där finns det ju chans att hitta diamanter och obsidian och sånt där. Men ibland så har man chans att dö. För att vara någon som ska prata mycket, Maxi, så är det ju inte så kul att du ligger ner på ett annat ställe och inte pratar. Och så är det typ så här att jag... Nu ska vi utforska min träkoja som jag har gjort. Som är helt splitt ny. Vill ni komma in? För det är efter mig bara. In här så får ni se ett långt hus. Och här ovanför, långt hus. Och
så vad 17 satt jag jordnöt i halsen. Men du får väl sitta och spela och prata där. Du kan inte sitta i mitt knä. Ja, och så var det så här att min pappa satt en jordnöt i halsen, inte i min kropp. Utan på riktigt. Aj. Oh. Hey, what's going on with you? Hemskt ointressant ställe. Jag tror jag kommer tillbaka till det. Ska vi titta vad vi kan hissa på för något roligt då, då? Lite kol är alltid bra med sig. Vad vill vi veta, pappa? Åh, oh, här. Vi har lämnat byn också, som alla har upptäckt, att vi har ju lagt ner det. Men det kanske vi sa i förra avsnittet, va? Ja. Att vi tyckte inte det var sådär fruktansvärt intressant längre. Eftersom det enda vi fick göra det var döda zombisar hela tiden. Ja, och vissa kunde smida in hela tiden. Ja. Wow! Woho! Jag hoppade precis när creepen small, så jag flög upp ända hem. Det börjar bli kväll. Kväll! Måste skynda mig hem. Det är snart natt. Till min vän. Jag ligger och sover. Det är gott en gubbe. Gubbe. Jag springer. Det där är inte att springa. Hörru! Det där är inte att springa. Som ni hör, så har vi fläkt nu på. Hallå, sover du? Förlåt, tappade på dig. Dame. Min enda som varit här och försökt mumsa på pumporna. Nej. Morötterna har jag glömt att vi behöver plantera mer. Sugar! Mer socker behöver vi också göra. Åh, hjälp. Men pappa, kolla när jag slår här uppe så blir det alltid där nere. Visst är det konstigt? Mm. Men det är ju bara att plantera nya. Eller hur? Mm. Morötter är också bra. De ger tillbaka ganska lite hälsa, men man behöver inte tillaga dem. Man kan bara plocka upp dem i marken och äta. Eller hur, kompis? Japp. Nu planterar vi om dem. För att vi har också hittat potatis. Potatis kan man, vad heter det? Potatis kan man både vad är det jag ska säga egentligen? Potatis kan man både göra i ordning och äta råa. Äter man dem råa så ger de ett hjärta tillbaka, eller en hunger. Som men sagt, har man tillagat dem så ger de tillbaka tre. Så vad är det för himla åsna som låter så himla mycket? Mycket! Du har inte ens lagt in dina diamanter. Ja, tack. Det är ju jättebra att du kommer med. Nej, det var inte där. Jo, det har jag visst det. Va?
Nej. Nej, du vet vad som händer med kor som smiter. De blir mat. Ska vi göra i ordning så att det ser lite snyggt? Varför kan vi inte göra ett nytt? Varför kan vi inte göra ett hus jättenära så vi kan flytta in? Varför steker du inte biffarna? För att jag har redan gjort tagit upp alla ugnar. Jag håller på att göra sten där. Och iron ingot. Jag har 64 av den här. Som ni ser då. Jag krossar skärmen, yeah! Så, nu kan du följa med mig. Nej, men... Jag behöver en iron ingot också. Ta den här. Nej, men jag tar den i ugnen här. Så. Eller du kan ju visa hur man gör... Svärd? En sån där tänddon. Vad är tänddon? Vi ska göra portal och tända eld i portalen. Flinta och iron ingot. Men du behöver inte säga. Och jag har obsidian med mig. Alla vet väl, nej alla vet inte. Vi tänkte, i det här avsnittet tänkte vi faktiskt att har du den? Nej, men du kan behålla den. Du får tända ett portal. Så sticker vi dit vi ska fixa portalen. Så om du bara följer med mig. Du vet vart vi ska, va? Nej. Ut i vattnet. Till mitt specialbygge som vi började på i förrgår, tror jag. Vart är först det? Gjorde jag ett experiment här. Om man kan göra en underjordisk borg. Eller fästning. Och det kan man. Men det var extremt jobbigt. Så då började vi med här. Men så gjorde jag en sån här snygg liten grej. Och den tänkte jag att längst ut här så ska vi göra... Sluta tjafsa, min gubbe är hungrig. Käka då. Jag har ingen mutt med mig, så grabben. Det är 4 och den här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Det innebär att det blir fult hur vi än gör det. Då gör vi den här då. Man behöver obsidian, eller hur? Nej, jo. Så. Vänta, ska du ha lite käk först? Ja, men får jag göra portalen också? Vill du ha morot eller potatis eller stek? Stek. En stek räcker. Två får du. Du får tända eld i portalen, ja. Nej, men jag vill också bygga portalen. Jag vill bygga portalen. Jag får tillbaka din stek. Så får jag bygga portalen. Jag vill ha sten på sidorna och obsidian. Det kommer aldrig räcka. Hur räcker det? Jag har bara 7 obsidian. Ja, men pucko! Det här ska du väl inte ha den? Jag glömde. Jag gjorde... Det var inte jag som gjorde det. Det var fel. Ej, ditt pucko! Det är du som är pucko om du kallar någon för pucko. Men jag skojar med dig. Det som sa det den här var det. Och sen är du klar med Diamond Pickaxe. Vad gör du i din träkorg nu då? Men här inne ligger den. Mm-hmm. Sen kan jag ta över den för jag måste hämta mer obsidian. Okej? Okej. Aj. Eller du kanske vill följa med sen? Nej. Ja, men vi ska bara till byn. Jaha, menar du byn? Mm. Bin. Ja, men vi sticker dit nu istället. Nej, men varför då? Det där. Vi kommer inte bli klara med portalen ändå. Vi sticker till byn nu. Hopp, nej!
Jag fick börja om och slå därför att jag råkat släppa. Här pappa, släng den till mig. Ta den här. Och där en till. Amen. Vad är du på med? En till. Och sen en rock. Den där snygga stenen som jag gjorde. En vanlig stone. Mm. Aj. Nej, men det räcker inte med. Vi saknar en obsidian. Bittert. Aj. Ja, då stiger vi till byn. Ska du hänga med eller ska jag springa själv? Ska du hänga med eller ska jag springa? Hallå? Hänger med? Wee! Ja. Wow! Wee! Aj! Aj! Den här vägen är det väl? Vänta, hoppa du! Men vänta! Nej, inte. Du slår mig hela tiden. Du rackar. Men vadå? Det slog mig samtidigt som när jag hoppade. Coolt, jag fick... Oh! You and me, me and you, you and me. Kom igen, vi måste snabba oss på innan så vi hinner klart det här. Nej, jag springer med snabbaste! Höger! Höger! Oh, en stor mur. Det är där. Mm. Höger! Kolla vilken mur vi har gjort, alltså. Det är helt sanslöst. Va? Här finns det obsidian. En, precis den vi behöver. Här, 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 här. Det är vägen då! Bara här, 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 här! Gud vad lång tid det tar att hacka. Jag tar den, jag tar den. Nej, jag har den. Axeln inte trilla i elden. Håll. Nje. Du passar det för mig. Du kan... En grotta. En grotta. Gud vad det gjorde som... Du vet att vi hittade sadlar också. Ja. Men... Börjar du vara så igen? Häst. Bra. Hästliknande. Ja, istället för att springa så här fram och tillbaka till grottan och till byn så kan man åka rapp på häst igen. Eller en båt. Det känns ju väldigt meningsfullt eftersom det inte finns något vatten. Men vill du det så ska du det. Mm. Aj. Här på palen. Det börjar bli mörkt. Vi måste hinna klart på palen. Palen? På palen. Jag springer mitt snabbaste. You and me, me and you. You and me, me and you. You and me, you, me and you. Jag hoppar in på talen. Jag hoppar också in på talen. Oj, det börjar bli. Ja, jag kan inte gå. Jag kunde inte gå upp för vattnet. Okej. Okay. Nej. Oh. Alltså, hallå. Där var det. Men alltså, hallå. You and me, me and you, you. Varför är de bara 6 timmar? Det var inte jag som gjorde så på dig. Wait. Är du klar eller? Ja. Men tänd eld på den då innan vi går och lägger oss. Juhu! Imorgon ska vi till Nether. Kanske att vi får flytta på portalen sen. Varför? Om man kommer till ett sunkigt ställe. Men först, sova. Du vet så kan jag inte springa så mycket. Nähä. Jag har bara 3 hungor kvar. Ja. Du skulle ha ätit ordentligt i frukost. I hit the one. Zombie invasion. Va? Kom ut, vi bra.
Kom åt mig, bro! Kom åt mig, bro! Ah! Jag kan inte åka in i sig! Nej, vänta! Vadå, det finns i sig? Åh, det är någon som står ute och brinner. Tacka igen. Hej. Jag vet, visst är det läbbigt. Ska du hänga med till Nether eller? Nej, där är du. Jag är inte ångrig. Jag är inte ångrig. Ska du hänga med till Nether eller ska du fega runt här? Jag ska med till Nether, men jag klarar inte av att åka för jag är inte så hungrig. Jag är jättehungrig. Men hallå, är det zombie-potatis-tjuven eller? Äcklig spindel också. Jag tar med extra mat. Mm. Om jag... Det kan inte vara så länge, vi ska bara kvar. Ja, men hej. Gör det inte ont när du brinner så? Jo. Var är du Lotta? Se dig. Me, you and me, me and you, you and this and this and that. Up it. Bye bye. Nu ska vi se. Vänta på mig. Ja. Jo, nej. Jag har redan en sån här äcklig gas. Han ska få. Glowstone, bra. Men det är bättre med diamond pickaxe. Nej, varför det? Allting går sönder jättelätt i nätet. Slösa inte på din diamond pickaxe. Om jag bara hade mer glowstones. Han skrämmer. Tusan, så tog jag inte med mig facklor också. Gjorde inte du heller. Va? Jag är ju klantig, inte jag heller. Men varför kan du inte sätta en glowstone någonstans då? För då måste man bygga ihop. Ja, det kan vi ju. Jag har ingen... Vadå, vi kan göra det i vår crafting. Jag har ingen crafting table. Nej, men vi har inget crafting table, men vi har crafting in i oss. Men du måste ha Ja. Jag sa ju det. Ja, precis. Men vi behöver, det är inte mörkt än. Netherstones. Netherstones är jättebra. Men vad sa vi? Hör du honom fortfarande? Ja. Det är det här som är lite tråkigt med Venedig. Ibland så blir man... Liksom får man börja mitt in i något instängt rum. Inte jättekul, va? Nej, men det skulle vara kul om vi kunde vara i någon nether... Du vet, nether fortress. Det skulle vara kul. Ja, tror jag. Your iron pickaxe. Nej, det var stång faktiskt. Det här känns ju meningslöst. Vi går ner igen. Det här känns ju bra. Eller? Ska se. Han skrämmer mig i det gas. Här fanns ju i och för sig någon. Jag ska hugga ner lite quartz. Quartz. Det kommer grejer ner till dig. Cool! Det blir jättesnygga pelar av det. Men vad håller du på med? Men jag skulle hacka. Det är jättebra, måste jag säga. Jag vill. Mine. Craft. Men det stod ju i mitt ansikte så jag kunde inte göra så. Du kan bara mitt ansikte.
De här var ganska sega att få ut. Det var allt. Åh, oh, förlåt! Det stod ju mitt ansikte igen. Körde jag ju uppåt? Ja, det är klart. Man får ju komma ut ur det här härket. Nej, vi kanske måste flytta på portalen. Händer ingenting snart så... Blir vi jättesura? Nej, det blir inte alls. Det flyttar ju på portalen sen. Åh, här har jag hittat mer saker. Åh, nu gick min pickaxe sönder. Nu har jag ingen kvar. Jag har bara diamond pickaxe. Ja, använd inte den. Det är jättemycket. Vad kan jag använda istället? Då? Har du ingen... pickaxe? Nej. Nej, jag har bara en iron kvar. Men vi kanske ska åka hem då och flytta på portalen sen. Jag kör slut på min iron pickaxe. Får vi se. Det här var ju helt värdelöst ställe. Den får komma ut någon gång. Exakt. Ah, lava! Backa, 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 backa. Lava! Ah, backa, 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 backa. Ner, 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 ner. Jag går ner, jag går ner. Jag vill jaga. Skrika in i. Shit, lavan. Jag vet inte, vi får bygga ihop här. Oh. Jag gick in i. Det värsta är att det... En zombie grip här inne! Var? I vår värld! Skrik inte så. Men slå ihjäl honom då, det är väl inget konstigt. Det finns ju inte några kompisar som kan se. Pappa, vad nu? Vad är det om honom? Vad är det? Åh, jag fick en peng av honom! En glowstone. Gold nugget. Men du fick ju den! Ja, men ta den då, lilla punske pung. Det var jag som tog den först. Men så tog du den. Alltså, en slime är här! Äntligen lite motion! Du har huggt sönder mig, så jag måste käka bakat potatis. Du vet att han kan mosa det, alltså håll dig på avstånd. That's how you do it. Hur kan han mosa mig? När han är så där stor kan han hoppa upp på dig och mosa dig till en liten fjärt bara. Så dör jag? Ja. Pappa, var är du? Vi får nog sluta här för att nu måste vi gå och köpa pizza. Pappa är hungrig. Brains. Vänta, jag ska vara en zombie. Brains, brains. Brains, brains, brains. Brains, brains. Brains, brains. Brains. Är du eller? Nej. Jag ska ihjäl dig. Allvarligt. Kom igen då. Jag gör inget. Nej. Brains, oj, hörde brains, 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 brains. Du vet som går sönder, dörren sönder därför jag är en zombie. Brains, brains. Men sluta då, det är ju jätteonödigt. Då var det inte kaka! Såg du mig? Nej, nu dör jag snart. Sluta. Vad ska vi göra när det är explosioner? När en creeper exploderar. Så här måste man göra då. Där, pappa. Så här måste man göra. Mm.
Kommer du ihåg, vänta, får jag se. Stå inte för nära mig nu. Mm. Men titta på mig. Du kan få en tjej. Men titta på mig snälla. Jag kan jättebra. Mm. Oh, förlåt. Nej men sluta nu då. Slimeball. Hade vi inte mer slimeball? Det är mitt. Nu är det dags att sluta. Good night, creepers.